Har du packat i den bilen? Nej, det har du inte. Björn? Nej, hur är det? Jag känner inte. Lite där borta. Ja, okej. Vänta en stopp. Hästen ska först. Och då står så. Vårens ankomst kan vi fira. Elden värmer. Ljuset värmer. Nu för tiden tänder vi stakar och stjärnor. Utebelysning pryder trädgårdar, gator och våra centrum. Imorgon tänder vi det tredje ljuset och på måndag nalkas Lucia med ljus och stämning. Då är det så. Piper! Alla ska se bakom och bordet nu. Kan vi få dig att leda positionen ner?